Vi programmerar vår uppfinning Trashman. Trashman har olika avdelningar som kompost, metall och övrigt. Vad för program använder ni? Vi använder programmet Arduino. Okay. Vad exakt programmerar ni? Vi programmerar genom att skriva in koder och skriva på ett språk som datorn kan förstå. Vad designar ni? Vi designar en uppfinning som vi kallar för Trashman. Och det är då en soptunna som har ett system inuti sig som ska kunna föra skräp till olika avdelningar och behållare. Så att hela skräpet då sorteras och rensas. Designa och 3D-printar. När vi designar 3D-printar så använder vi hemsidan ThinkPad. Vi har kommit en liten bit på vår design och utseende. Och vi har fått fram lite hur den ska fungera och hur den ska se ut och hur stor den ska vara. Det här är då vår design, Trashman. Och här så ser ni hur liksom tunnan ser ut och hur stor den kommer vara. Vi har inte satt ut mått än, men den kommer vara hyfsat stor. Och så här ser den ut liksom vid behållarna, de olika behållarna. Och här så slänger man då i sitt skräp och sen landar det här på den här plattan här då. Och sen har vi tänkt oss att plattan ska liksom föra skräpet till den avdelningen den ska till. Det beror på vilket skräpsensorn här känner av. Och våra behållare kommer bestå av övrigt, glas, metall och så tänker vi oss brännbart också. Och här på den här ritningen här så har vi tänkt designen på locket. Och vi har tänkt att vi måste ha solpaneler på uppfinningen för att alltså, kannan måste kunna alltså, ladda. Och då tänkte vi att vi har ett hål som en öppning. Och där så stoppar man i sitt skräp som sedan förs ner här. Så det här är vår ritning på vår design.